vad som gör SSAB unikt är ju deras kapacitet och deras vilja att se till projektets bästa. De är väldigt lyhörda för förändringar och står på tårna i hela projektledet. Infrasupply jobbar med koordinering av inköp till företag som jobbar med infrastruktur. I det här projektet så köper vi in rör från SSAB som vi levererar till, i det här fallet, entreprenören Annebergs bygg och anläggning. I detta projektet som heter Tekniskt vatten ska vi bygga ledningar för att kunna leverera kylvatten från Gryab, reningsverket i Göteborg, till Novo, den nya batterifabriken. Och en returledning för att kunna återvinna värmen ut på fjärrvärmenätet. I detta projektet använder vi SSABs 1000-rör som är spiralsvetsade och kotade med PE på utsidan och betong på insidan. Det är ju tryckrör, PN10. Fördelen med den typen av rör är att vi kan måttbeställa dem precis vad vi behöver. Grader på böja, längder på rakrör. Hela sträckan med 1000 rör är ju 6400 meter, alltså 12800 meter enkelrör. Det är stora volymer. Ungefär 90% av alla rör som görs unika för projektet. Unika längder, unika böjar. Så det är ett oerhört komplext projekt. Det är få företag som vi har stött på som lever upp till de här kraven vi har. Vi har en daglig dialog med SSAB, både när det gäller problemlösning och feedback på hur vi har det ute i projektet. Vid problem så får vi respons inom en timme från deras expertis, så att det känns oerhört tryggt genom hela processen. SSABs kunskap är ju väldigt hög. Jag har ju beställt rör av dem i över 20 års tid och jag kan inte minnas att vi har några felaktigheter överhuvudtaget. De är ju noga med det de bygger och det de levererar. Ja, förutsatt att vi får mer jobb av den här typen så kommer vi med all säkerhet beställa av SSAB. Jag vet att jag kommer ha en lång relation med SSAB i många projekt framöver.